tänker du med i ett sådant val? Ja, men Viktor Allo, vår målvaktstränare, känner de här grabbarna bäst såklart. Men vi bollar alla ihop där, och jag och Viktor kanske lite extra också. Ja, intressant att följa det, och det är en punkt som de här gillar att diskutera, både Erik och Valentina. Där vi även har pratat mycket om formationen också. En tredje som du visar upp här i powerplayspelet också, Erik. En tredje formation, hur många poäng skrapar de ihop idag? Väldigt många. 7 poäng idag, hur de hjälper varandra. Prata lite om den tredje linan med Steber, Ugge Sörum och Edström. Ja, och de är, jag menar, Enström och Steber har spelat en del ihop i Frölunda. Sörum har varit med tidigare med de här två. Så de har ju någon form av kemi redan innan. Det är man ju tacksam för som landslagscoach under den korta perioden, så att säga, också. Jag tror att de bara kommer att växa här under turnén. Jag hoppas ju det såklart. Det ser riktigt bra ut faktiskt. Men vi var inne lite också på, nu när man har en sån tredje formation som är så bra offensivt sätt att göra poäng också. Hur matchar man en sån när man möter ett bättre lag, när det blir Kanada, när det blir USA? Hur resonerar du när du tänker uppställningar? Nej, men jag tycker det är angenämt för oss att vi sitter på tre, som jag tycker, bra, egentligen fyra bra kedjor, men det blir lite tydligt här utifrån att många av de här ettan, tvåan, trea spelar ju också PP för oss också. Och det gör, tror jag i alla fall, svårare för motståndarcoachen att coacha mot en speciell kedja. Så att, för det, är ju, det tycker jag är till vår fördel. Du ska givetvis få tänka till inför matchen mot Kanada, men jag vet att dina tankar måste ju ligga där också. Vad väntar imorgon, Magnus? Nej, men där Erik var inne på också, försvars. Det är klart att de kommer in med två segrar. Det kommer bli mer klassiska driv på kassen, det vet vi redan om. Jag tittar på kameran och följt dem här också. Så vårt försvarsspel kommer definitivt att prövas. Hur ser du annars på styrkan i den här kanadensiska upplagan? Det har ju varit mer fokus på USA egentligen. Ja. Tänker du också så? Ja, USA spelare känner väl jag också igen bättre utifrån, kanske individuellt också, hur de är draftade och den delen skicklighetsmässigt. Men man ligger och smyger lite på något sätt, kanadensarna också. Men jag har sagt till våra spelare, det är de som kommer in med pokalen. De har ändå 3 guld på de sista 4 turneringarna. Så det är ju utifrån våran grupp, laget, att liksom besegra och få den här mentala liksom fördelen lite framåt här också. Jag gillar, du pratar ofta att vara i nuet och göra vad man har framför dig. Det här är det 10 minuter och... Ja, jag sa 10 minuter till dem här nere nu. För det är ändå, det vet ju ni med, när man vinner, det är ändå den här själva känslan är direkt när man kommer in. Sen kommer fysios in med liksom påfyllningsgrejerna, och då måste någonstans börja nästa match. För de vet ju om att det är dags igen 19.38 imorgon här. Men hur speciell är gruppen med den här glädjen och allting som du ser efter matchen? De kommer in... Ja, de knockar ju till och med målet här. Man ser Tyskland med 5-0 i en gruppspelsmatch i junior-VM. Vad är det speciella med den här upplagan? Nej, det är hemmaplan. Och den fantastiska hemmapubliken, det ger oss en extra skjuts såklart. Sen är vi medvetna om, som jag sa till spelare, det här var match nummer 2 som Erik var inne på. Nu är det liksom att nollställa sig igen, men hemmapubliken hjälper ju till och hjälper ju spelarna också. Framförallt efter en seger, det är ju på något sätt extra triumferande. De kommer tillbaka imorgon, var så säkra. Ja. Då kommer det bli en del kanadensiska fans också. Det kommer bli en härlig fredagskväll. Tack så mycket för idag, Magnus. Tack så mycket. Tack för segern. Tack. Ett juniorkronorna som alltså har 2 raka vinster. Har inte släppt in ett enda mål här väl lite senast. Och nu då Melke Thelin.